Hej, jag heter Jan Björklund. Jag är partiledare för Folkpartiet och vice statsminister. Nu är det omval i Västra Götaland och jag hoppas att du som är medborgare och röstberättigad utnyttjar din rösträtt i valet den 15 maj. Och det går också att förtidsrösta från och med den 5 maj.